Hej Anton. Hej Nina. Vänta, vi tar den här. Vi tar den här. Nu är jag ska vara med. Vi tar den här då. Du syns inte. Kolla, där är du. Du är för en tjockis igen. Du ser så en tjockis. Kolla. Kolla. Du ser ut som en riktig tjockis. Hej då.